Hej, i den här videon ska jag gå igenom hur man använder Zotero för att skapa gemensamma litteraturlistor och referenshantering som förenklar väldigt mycket när man skriver uppsats och när man arbetar med många referenser. Så det första som man ska göra är att installera programmet Zotero. Det är gratis och man kan, det finns till alla möjliga Windows, Macintosh, Linux och så vidare. Så man går bara till zotero.org och här så klickar man download och då kommer man till en ny sida och den kommer automatiskt hitta rätt version. Det man ska ha här är själva programmet Zotero. Det finns också ett plugin sen som man kan ha till sin webbläsare som gör det lite lättare att lägga till referenser från webben. Men huvudsaken är att man har det här programmet Zotero 5.0 som finns för operativsystemet. Man laddar ner det och installerar det och när man har gjort det så ser det ut så här. Det här är mitt Zotero och egentligen så det enda man behöver veta så här långt är att man har ett bibliotek som är lokalt här som heter My Library. Här har jag en massa olika undermappar där jag har fyllt på med olika artiklar och typer av litteratur. Här har vi till exempel en artikel och här ser man att det är en journalartikel och här är titeln och här är år och så vidare. Vad man kan göra sen härifrån är att på ett väldigt enkelt sätt skapa en litteraturlista. Låt säga att det här är en uppsats som jag har skrivit. Vi kan ta någonting som har lite mera artiklar i sig så att det blir en riktig uppsats här till exempel. Så kan jag bara markera alla här och sedan så kan jag skapa en bibliografi. Och här kan jag välja vilken stil jag vill ha. Chicago kan vara ganska bra. Och sedan så kan man då spara ner den här litteraturlistan som RTF, HTML eller på lite olika sätt. Eller så kan man bara kopiera den till urklipp. Och sedan så är det väldigt enkelt att när man har kopierat den att sen klistra in den i sin uppsats eller vad det är man skriver. Till exempel om man skriver någonting i Word så kan man bara öppna ett dokument och låt säga att det här är uppsatsen. Så kan man bara klistra in det som man nu har i urklippet här. Så här kan man enkelt bara få in detta. Här har vi en litteraturlista som är automatiskt genererad och det som Zotero gör här är att se till att årtal, namn och sånt här blir enligt rätt modell. Man kan behöva gå igenom det här lite manuellt också och se så att man är helt säker på att det har blivit rätt. Men det här sparar väldigt mycket tid. Om man håller hela tiden ett lokalt bibliotek med artiklar och med olika typer av litteratur sorterat efter lite mappar eller hur man nu vill sortera så underlättar detta väldigt mycket när man väl sitter där i sista sekund och ska göra färdigt uppsatsen. Men det som är intressant med Zotero ur ett kollaborationsperspektiv är att man kan också dela de här litteraturlistorna med varandra. Så man kan skapa ett slags delade bibliotek. Och om man tittar här nere så står det Group Libraries nere i hörnet här. Och som man kan se här så är jag med i lite olika grupper här. En som heter Citizen Science, en som heter Kommunikatörsprogrammet som ni gärna får gå med i. En som heter Luftbubblan, en som heter Medborgarforskning och så vidare. De här gruppbiblioteken, de kan alla som är medlemmar i de här grupperna gå in och lägga till och ta bort artiklar i. Till exempel i underkatalogen sociala medier här så har vi ett antal artiklar. Och varje gång som jag lägger till en artikel i de här från mitt eget bibliotek så delar jag genast med mig dem med mina de andra medlemmarna i den här gruppen. Så för att göra detta så måste man ha ett konto på zotero.org. Så att om man går tillbaka till Zoteros hemsida, zotero.org, så klickar man register här och så registrerar man ett nytt konto. Det här är också gratis om man använder grundfunktionaliteten. Man skaffar ett nytt konto och när man väl har gjort det så kan man då logga in. Och när man loggar in
Så fyller man i användarnamn och e-post och lösenord och så vidare, och så loggar man in till Soteros hemsida. Här kan man då se lite olika saker. Man kan då ta till exempel, man kan skapa nya grupper och man kan se vilka grupper som man är med i, och man kan lägga till en liten profilbild och man kan göra lite allt möjligt här. Här kan man se att jag är med i den här gruppen. Här finns det 4 medlemmar. Här är kommunikatörsprogrammet. Vi har redan 3 medlemmar i den här gruppen. Här är en annan som heter Luftbubblan. Här är en som heter Medbörforskning och så vidare. Jag kan skapa nya grupper och jag kan ställa in lite olika saker för de här. När jag har gjort detta så ska man dessutom då, en sak till, är att man ska ta sitt Sotero-program som man laddar ner, och så ska man se till att det loggar in. Så man tar Sotero och så tar man inställningar här. Det kan se lite olika ut, preferences eller inställningar. Och sedan så fyller man i, man kommer hit först och sen så väljer man synk. Och i synket så lägger man in samma som man har på när man loggar in på hemsidan. Sitt användarnamn och sitt lösenord. Och sen kan man sätta automatisk synkronisering. Man måste inte ha det om man inte vill och så vidare. Och nu så kommer mitt Sotero-bibliotek, de här gruppbiblioteken, de kommer synka med allting annat hemma. Så att om någon annan medlem i gruppen, någon klasskamrat eller någon av de som jag samarbetar med, om de lägger till en artikel, så kommer det hamna automatiskt i min Sotero-klient. Och detta är jättesmidigt då, om man vill till exempel bygga upp en stor litteraturöversikt över någonting. Till exempel, låt säga att vi är intresserade av kriskommunikation här. Så kan alla som har referenser om kriskommunikation lägga det i den här mappen, och så får alla det automatiskt. Så det är ett sätt att dela referenslistan med varandra helt enkelt. Och jag kan då bidra väldigt enkelt med att, låt säga att jag vill lägga till någonting här. Jag går in och tar till exempel, här är någonting som heter Social Media as a Beat. Det här tycker jag är en intressant artikel som jag har här. Och den vill jag dela med mig av till de som är medlemmar i den här gruppen, kommunikatörsprogrammet. Och jag lägger den i underkatalogen sociala medier, för att den handlar om det. Och då när jag går in här så ser jag att här är den här artikeln, Social Media's Beat. Efter ett tag så kommer den här synkronisera automatiskt, men jag kan, om jag redan vill synkronisera nu, så kan jag bara klicka här, Sync with Sotero Server. Så snurrar den här lite grann. Och då så läggs den här artikeln till i det här delade biblioteket. Det här är grunderna för att använda Sotero, som för sin egen skull och också för att dela med andra. Det finns många mer saker man kan säga om Sotero. Det finns många, man kan använda plugins och man kan använda olika saker som gör det lättare. Men hittar man till exempel en artikel i Scopus.com och vi söker på någonting, eller någon annan, Google Scholar. När man söker omkring efter litteratur så är det också väldigt smidigt att man kan gå direkt från de här hemsidorna och importera det här till sitt Sotero-program. Så att om vi söker här på Social Media as a Beat, så kan vi hitta samma artikel här antagligen. Här hittar vi den. Och då kan man sedan gå in och så kan man välja site. Och här kan man få lite olika sätt. Man kan exportera den här till EndNote eller till exempel. Och EndNote, Sotero kan också läsa EndNote-filer då. Och när jag klickar på EndNote här så kommer Sotero sätta den igång automatiskt här. Oj, nu blev det något fel här. Den öppnade sig lite för snabbt här. Och jag kan då gå till Sotero och importera file, import, och sedan, oj vad mycket filer jag har här, så vi ska se, vad hette den som jag laddade ner, den hette Scholar, där har vi den, och då importerar, nu hade jag den i min katalog här, så att nu ser man att den importerade en dubblett, social Media as Beat. Tyvärr så har jag den då i 2 stycken exemplar här. Så, och det kan man också se att om man importerar många gånger så kan man få dubbletter.
uppgifter. De är ganska lätta att sortera ut. Men man kan hämta från Google Scholar, man kan också hitta då i Scopus till exempel, kan vi hitta olika saker som kan vara intressanta. Till exempel kan vi söka på organization and bara ett exempel. Och då får vi upp ett antal träffar från Scopus här. Och de träffarna som man sen tycker är relevanta kan man sedan välja att importera till sitt Zotero-bibliotek. Så att, till exempel kan vi välja en artikel här. Man kan också välja flera artiklar samtidigt. Om man vill importera hundratals artiklar så går det också. Så att här till exempel så har vi en artikel här, engagement, use of Twitter chats to construct nominal participatory spaces, bla bla bla. Vi kan trycka export här och så får vi lite olika så här. Vill jag ha den i Mendeley-format, RefWorks, RIS till exempel, Excel, ASCII. Så att man kan välja någonting, något på de här formaten. Till exempel så RIS-formatet är någonting som Zotero stödjer. Det här är någonting som man lär sig lite snabbt, men de här och så kan man exportera det där och då får man det här. Scopus väljer att öppna med Zotero. Ja, det gör vi. Och då tittar vi på Zotero. Och vad heter artikeln? Vi hade engagement. Okej. Okay. Jag har installerat för många versioner av Zotero här. Det här kommer inte dyka upp på era datorer. Så här kan vi då välja. Ibland, oftast går det här automatiskt, men det är bara min dator som är lite konstig här. Så här kan jag ta import och så importerar jag den här så från Scopus. Här hade vi en Scopus-fil, engagement, och så kan man öppna den. Och så ser vi att här har vi den här artikeln. Den här kanske jag tycker är väldigt, den här är i och för sig ganska intressant här. Så att den här har jag nu i mitt bibliotek här. Jag kan lägga den i olika kataloger här om jag vill. Till exempel, jag tycker att den här passar i min katalog digitala metoder. Och nu är den bara min, men samtidigt så vill jag dela med mig av den här till mina medstudenter eller mina kollegor. Så att då lägger jag den i den här delade katalogen sociala medier. Och så klickar jag synk och på bara några sekunder så kan alla som är medlemmar i den här gruppen se den här filen. Okej, det var allt för den här gången.